Vi lever i en tid där brottsligheten ökar i vårt land. Det grova våldet breder ut sig. Skottlossningar blir allt vanligare och den organiserade brottsligheten har slagit sina klor i hela bostadsområden. Men det är också en tid när den allmänna otryggheten ökar hos folk i allmänhet. Allt fler uppger att de känner sig otrygga när de ska vistas i vissa delar av städerna nattetid och när det är mörkt ute. Båda de här sakerna är, både utvecklingen på båda de här områdena är väldigt oroväckande och det är någonting som vi måste ta på väldigt stort allvar. Och det behöver man göra på flera sätt. Det finns flera åtgärder som måste vidtas för att vända den här utvecklingen. En av dem är att vi behöver fler poliser, naturligtvis, på gator och torg. Det är de flesta här inne överens om numera. Vi behöver tillskjuta resurser till polisen, men inte bara dit, utan även till andra delar av rättsväsendet. Åklagarmyndigheten, domstolar och andra. Vi behöver jobba med strängare straff i vissa fall för att kunna låsa in de som har begått de här brotten och hålla människor borta från, människor som på olika sätt skadar andra, hålla dem borta från oskyldiga medborgare. Vi behöver jobba förebyggande, betydligt mer än vad vi gör idag, där vi på olika sätt försöker att förhindra att människor hamnar i brottslighet, kanske på ett tidigare stadium där man jobbar mot unga människor. Men vi måste också se över befogenheterna som polisen har och rättsväsendet i övrigt. Alltså se till att rättsväsendet har fler och effektiva verktyg för att på olika sätt beivra brottslighet. Och i det här betänkandet som vi diskuterar idag så finns det ett antal sådana förslag som vi nu kommer att känna er för regeringen. Att man vill införa, ett av dem är det slopade kravet på tillstånd för kamerövervakning. Man vill göra det lättare för polisen att kunna använda sig av kamerövervakning. Och det här är något väldigt positivt därför att det innebär ökad trygghet. Det kan vi se i ett antal olika undersökningar där människor uppger att man känner sig tryggare om det finns en kamera på den allmänna plats som man ska vistas på, framförallt nattetid och kvällstid. Det är något som också många gånger underlättar för polisen när man vill utreda ett brott. Alltså om det finns videomaterial där man så att säga kan så att man kan binda en gärningsman till exempel till ett brott, så är det något som underlättar utredningen och ökar chanserna att vi ska kunna utdöma ett straff. Men det är också något som fungerar förebyggande i bemärkelsen att många brott kanske inte begås om det är så att den gärningsmannen upptäcker att det finns en kamera på platsen och man vill helt enkelt inte bli filmad när man begår det här brottet. Så att det finns många fördelar med det här och vi tycker att det är positivt att vi nu tillkänner er det för regeringen. Det tuffare klimatet, herr talman, avspelar sig också på det sättet att blir allt vanligare med hot och våld mot de som vill vittna i domstol. Och det här gäller inte minst i kölvattnet till den organiserade brottsligheten. Och det här gör att har föranlett då att vi tror att det är rätt att man nu går fram och utreder möjligheten till anonyma vittnesmål. Framförallt i de frågor som rör just organiserad brottslighet. Alltså där människor kanske helt enkelt inte hade vågat att berätta om det de hade sett eller hört. Om det inte är så att man kan få göra det anonymt. Sen är det naturligtvis så att det finns en baksida med anonyma vittnesmål. Det finns risker med detta och det är någonting som man naturligtvis måste reda ut i den här utredningen. Så att det blir en balanserad reglering kring detta och man försöker undvika de problem som anonyma vittnesmål kan medföra. Men det är nog rätt använt ett verktyg som kan vara effektivt i kampen mot den organiserade brottsligheten. Samma sak med kronvittnen, herr talman. Det är också ett sådant förslag som finns i många andra länder och som har visat sig effektivt när det gäller att på olika sätt komma åt den organiserade brottsligheten. Därför att det innebär ju alltså att en person kan till exempel berätta om vad som har hänt, kan ange till exempel forna kumpaner eller andra som man på något sätt har varit i lag med tidigare inom ramen för organiserad brottslighet. Och att genom att göra det så får man själv någon typ av fördel, en straffrabatt eller någonting annat. Och det här kan vara ett incitament som gör att man faktiskt kommer åt den organiserade brottsligheten. Och rätt använt är det också, tror vi, att man har ett verktyg som rättsväsendet kommer att ha nytta av när man försöker vända utvecklingen med den här organiserade brottsligheten som breder ut sig. Så herr talman, det finns ett antal förslag i det här betänkandet som är positiva. Det är steg i rätt riktning och det är vi nöjda med. Det är förslag som vi har drivit under längre tid och som vi nu får gehör för på ett sätt som vi naturligtvis är nöjda med. Vi hade velat gå ännu längre. Vi hade velat se ytterligare förslag och ge rättsväsendet ytterligare verktyg i ännu större utsträckning. Inte minst när det gäller åtgärder mot terrorism där vi hade velat se att man hade kunnat få ytterligare befogenheter för att på olika sätt förhindra terrorbrott.
Och det är sånt som vi kommer att fortsätta att driva på framöver. Vi kommer att fortsätta verka för att på olika sätt stävja den organiserade brottsligheten och ökningen av brott i överlag i Sverige. Vi kommer att vara det parti som ser till att ligga i framkant när det kommer till att ge rättsväsendet de verktyg som behövs för att beivra brottsligheten och för att öka tryggheten i Sverige. Tack, herr talman.